Right, Oscar. Vill du ha flextrum? Får du det? Känner du dig redo? Ja, det är bra. Nu ska vi göra en liten justering så. Okej. 30 sekunder på dig. Kick som är klar för dig att gå. Ja, och som sagt, på lördag så skriver vi upp de som gått vidare på en lista. Ja, det är klart.